Ja, nu har jag startat timern, så nu har vi bara visst antal minuter på oss att spela in den här podden. Ja, vilken trevlig stämning det blir när vi blir så här stressade. Skönt, hetsigt. Ja. Sara, take us away. Hjärtligt välkomna till Via Lascaris, som görs i samarbete med produktionsbolaget Munk. Mm. Och här sitter vi, det är jag, Sara Yang, och Erik Ekstrand och Jörgen Löfgård. Ja, det stämmer. Mm. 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 Ja, den här veckan kommer vi djupdyka i. Ja, på tal om det. Jag skulle rensa ut lite kläder i garderoben så här, för att det var så jävla fullt i garderoben. Ja. Så ska jag slänga ut lite, då hittar jag våra gemensamma. Ja. Våra gemensamma gamla scenbyxor från när vi gjorde våran deluxe-tjong i Fontanellen. Lånebyxor och så insåg jag, nej det var inte lånebyxor, så insåg jag att fy fan vad osköna de var. Ja. Alltså satan, jag hade köpt dem på typ Dressman och det var något så här konstigt tjockt, supertätt material i dem. Ja. Ni vet Jesper? Som jobbar här också. Röndal, han har ju en skjorta som är ganska tjockt vävd. Den var ju härlig. Hög densitet. De här byxorna var tätare än den skjortan. Ja, men det är bara för att de ska hålla in i kiss. Ja, men det kan nog vara att det är såhär gubbyxor som ska hålla in i kiss. Det kan ju sitta oerhörda mängder kiss i ett par gubbyxor. Alltså. Ja. Alltså, man vet inte var det får plats riktigt. Nej. Mellan fibrerna. Ja. Så det har lett sin... Ja, men det är supertätt. Ja. Nej, men de byxorna, så då har jag slängt de byxorna. Så jag kan aldrig ha samma... Då kan vi inte ha samma show. Det blir aldrig exakt samma. Nej, jag har ett par mina, men det är ju ingen idé nu. Då kan jag slänga mina. Ja, du kan slänga dina. Och den här skjortan... Alltså, min skjorta luktade så jävla mycket svett. För jag tog aldrig hem den. Nej. Från när vi gjorde de här vi ju dem i ett råttbesökt litet någon bod utanför. En sån här sommarbar som fanns utanför. Just det. Ja. Mina kläder luktar ju mycket fisk eftersom jag hade en fisk innanför tröjan. Ja. Just det. Vi säger det. Alla shower vi någonsin har gjort har ju fiskar mixet i. Och det höll vi även där. Jag undrar om mixen är kvar. Nej, den måste jag kasta. Det var mackans. Ja, det kanske var. Ja. Mm. Mm. Mackan, om du vill ha tillbaka din mixer. Så är det nu för sent. Ja, kan det vara för sent? Kan du leta på Mosebacke? Bara. Kan man kanske precis, åka till eller här, min vind, på någon min vind, stad kanske? I Afrika dit all sina elskrot skickas och där folk sitter på huk och eldar upp all elskrot. Och så luktar efter en fiskmixer. Ja, exakt. Så kan man hitta den. Men kände du det här, kan jag känna när man plockar fram kläder och garderoben och man byter garderob som jag har gjort ganska nyligen till exempel. Flytta heter det. Du har ju bytt till vintergarderoben. Ja, nej. Man det är ganska packar lik ner, sommargarderoben. Ganska lik sommargarderoben. Ja, det är en t-shirt. Det är bara dubbla t-shirts istället. Men det har ny stil, en enfärgad t-shirt har jag nu aldrig sett det innan. Nej. Det brukar alltid vara tryck eller något sånt där härligt på den. Alltså, när vi kör morgonpasset går i tv eller webb-tv. Jo, det kan man, men då får man tejpa över det liksom. Och eftersom det inte finns någon som helst klädbudget så, och de ändå, nej, SVT ställer det ändå, kan jag nästan säga, men... ändå ställer de krav och säger så här, ni måste väl inte ha svart. För det är alltid det att man ser tjock ut och så tar man på sig något svart. Liksom. Och då köpte jag lite enfärgade färgglada t-shirts. Faktiskt på grund av att det skulle se fint ut i morgonpasset. Nej, jag är bara förvånad, för första gången jag faktiskt har sett det är enfärgat. Nej, för fasen. Jag har haft blir du lycklig av de här enfärgade t-shirtarna? Nej, inte minst det. Det är bara något jag drar på mig. Men när man tar fram något gammalt i garderoben som inte längre passar en, då blir man ju varse att man liksom har växt på det där vuxna dåliga sättet. På längden. Där nere. Man har ätit duktigt. Där nere, över sommaren har man vuxit. Ganska långt ner. Strax ovanför tyngdpunkten, skulle jag säga. Kallar du det för tyngdpunkten? När skorna inte passar längre, är det det ni pratar om? Ja. Nej, men det är, man kan ju bli deppig liksom. Men det känner du ingenting av. Det är mest... Nej. Men, i så fall mer... Nej. För att jag ibland behöver inte vara att man har blivit fetare. Det kan ju vara att man bara ändrar kroppsform. Det kan jag känna. Det brukar man göra efter barn. Okay. Nej, men jag kan bli mer ledsen för jag slängde lite så här tröjor som jag hade hemma som jag liksom vet hur jävla svåra de var att få tag i. Nej, men varför kastade du dem? Okay, därför att jag hade haft dem kanske, du vet,
Jag måste ha haft dem 200 gånger vissa t-shirtar. Ja, men det tycker jag är värt. Och så har de såhär, med såhär billig deo från ICA som gör att det blir vitt i armhålan. Ja. Om en svart t-shirt. Ja, så det är hårt. Det är något hårt som sitter i armhålan på t-shirtar. Kemisk reaktion mellan rollonet och kroppsutsöndringen. Jag tror det, ja. Blir till teflon. Ja, det blir typ teflon. Det är skottsäkert. Ja. Om någon försöker skjuta mig, då ska jag bara fälla upp armen. Fram med armhålan bara. Ja, precis. Använda det som wokpanna sen. Och kryddningen är klar. Ja. Det blir mycket så spiskummin-känsla. Nej, det blir det väl verkligen inte. Det är någon sorts spiskummin luktar ju gubbsvett. Ja, det gör det ju. Exakt som gubbsvett luktar. Om man går in i en gammel kiosk där en gubbe säljer tobak eller gör egen chili con carne hemma, luktar exakt likadant. Jaha, vad spännande. Ja, det kan ni prova det här med. Gå ner till gubbkiosken och kör en chili. Jag gick in i en jävla skumkiosk i Ungern en gång. Då var det en... Såklart. Det är lite speciellt. Varför är vi förvånade? Nej, men då var det... Man kom knappt in, för direkt innanför dörren var själva disken. Lite som så här kiosker på landet i Sverige kan vara att man har byggt ut dem stegvis. Mm. Först kanske var en kiosk bara med lucka. Och sen har man kommit på att om jag har en inomhusdel där folk kan stå och vänta så får jag mer kunder och sådär. Så byggs kiosken ut och det kanske blir ett utomhusdäck och så kanske... Ni vet. Sväller det till en jättedant. Ja, men det är liksom en trave som skulle räcka till månen med alla konstiga bygglovsansökningar som har gått igenom. Och eldragningar och härligheter. Men i den här kiosken i Ungern då... Vad skulle du köpa? Vad sa du? Vad skulle du köpa? Skräpmat. Okay. Ja, skräpmat på landet i Shatsa Halombata eller vad stan heter. Den heter Shatsa Halombata. Och så gick jag in. Och så kunde man bara ta ett steg in, för jag har ganska stora skor. Ja. Så då tog tårna i disken när man hade liksom bara sus, som att sparka alltså, jag måste det kanske inte var bara dina skors fel, det här. Vadå då? Alltså, nej, men det är sällan man har så stora skor. Jo, men det var så att jag inte fick plats med skorna på raka ledden inne mellan disken och väggen. På snedden. Ja, lite på snedden. Nästan nigande rörelser tog jag mig in i kiosken. Men då skulle jag säga att det var rätt smalt. Ja. Men grejen är att man upplevde det som trångt när man första 10 sekunderna. Ja. Men sen var luften där inne så jävla mättad av fett. Ja. Så att man så det kändes större. Ja, så att man liksom gled ju runt liksom helt utan friktion mellan vägg och disk och liksom det var väldigt glatt överallt så. Ja. Och då hela bakom disken där stod en kvinna. En riktig kok. Hon kunde laga mat. Ja, jag koktanta. Ja, en koktanta med någon krepp som du har berört tidigare. Också, hon som sålde på det. Det måste vara ölen. Samma tjej som jobbade eller tjej. Vilka öl? Du köpte en backöl mest för backen. Nej, men en samma kategori. Ja, de, samma fackförbund. Tvilling. Mathanterare, kvinna. Samma släkt, samma fackförbund. Men enorm respekt. Alltså, hon kunde mörda någon med sin slev. Lätt. Ja. I alla fall, bredvid henne... Matlagningskiosk, alltså. En matlagningskiosk. Bredvid henne, istället för att det är ett stekbord, så var det en gryta som kanske var 80 cm diameter, en rund. Såklart, som grytor ofta är. Men rund, 80 cm diameter, med kokande olja. Oj, då blir man sugen. Ja, och den stod hon liksom med höften en decimeter ifrån. Ja. Och häng liksom inklämd mellan, för det blir ju kiosken med fyrkantig. Så hon tunnan var ju rund. Saker där? Just det. Ja, där friterade hon allt man bad om, friterade hon i denna grej. Man tog något från hyllan, kastade ner den i grytan, bara sen plockade hon upp den. Ja, jag tog det dyraste på menyn. Böcker. Det var en stor jävla korv. Böcker. Nej, det var en stor jävla korv som hon liksom bakade in i en massa bröd och slängde i det. Det var fantastiskt gott. Så, vad var det vi pratade om? Det låter skotskt. En konstig kiosk. Ja, det var en konstig kiosk liksom. Ja. Så gick man ut för att kunna andas överhuvudtaget, för luften var ju 80% fett och resten rök från tanten. Så du rökte samtidigt som hon... Det var ju Ungern på landet. En hand i grytan och en hand i ciggen. Precis. Och sen gick jag bort till nästa kiosk, för jag var törstig, bara jag måste köpa en vatten här. För du kunde inte göra samma kiosk. Nej, men jag hade glömt det, för jag ville ut därifrån fort så in i helvete. Hon ville fritera vattnet. Ja, då kom du kände inte törsten där inne, för det var så mättet av fett. Så. Ja, det smorde ju slemhinnorna i munnen, det här fettet. Men när jag kom ut i den här bistra verkligheten, när det var mer avgaser och damm i luften, då blev man ju törstig. Gick jag till en kiosk som låg precis bredvid. Där så gjorde jag att jag ville ha tecknade att jag ville ha något att dricka. Mm. Det internationella tecknet för jag behöver en dryck. Och då öppnade de korvluckan i sin disk. Hällde ut spad. Nej, och jag var så här, nej. Nej, jag bara, dricka. Yes, och så tog de en slev och en plastmugg. Så tog de, och så var det sprit i den där lilla luckan. Oj. Så fick man en mugg, plastmugg med sprit. Det var så gott. Vodka, friterad korv. Ja, det var... Men var det alltså, var den värmd i den här kantinen? Nej, eller det var en kall. Nej, det var bara en bra ställe att ha flytande. Ja.
Ja, det är klart. Alltså snyggast jag sett. Den håller ju tätt i alla hörn. Så att säga, den där. Det var det om det. Bara en skopa vodka i en kiosk. Det är ju en udda kiosk. En plastmugg. Det låter så härligt när du säger det, men det är också väldigt, väldigt äckligt. Nej, men jag hade inte velat ha en stor korv och en vodka. Nej. Det är inte det man är sugen på när det blir lunchdags på jobbet. Och jag kan säga att det var inte på höstkulan, så att säga, eller vintern. Utan det var sommar. Ja, det var värmeböljor. Det var typ 40 grader varmt. Ja, då ska ju vodkan vara kall. Och man är jättetörstig. Tack. Och den där, man har bränt hela munhålan på den friterade degiga knytet med en korv i mitten. Ja, så var det med den saken. Ja, så kan det ju vara ibland. Mm, varning. Men vad var det för doft i den här första kiosken du var inne i? Alltså, ja, men du vet väl hur lukten när man friterat någonstans? Ja, det luktar jävligt gott, tycker jag. Nej, det gör det inte. Nej, man har samma olja väldigt, väldigt länge. Det luktar faktiskt... Alltså, hon har inte råd att byta ut den här kubikmeter olja hon har värmt upp. Jag får så här utlandsfeeling. Man går förbi McDonald's nere vid Odenplan där, vid stadsbiblioteket. Där luktar det alltid så här gammal frityrolja. Ganska långt ifrån också luktar det. Och då får jag så här, karibisk känsla. Men jag älskar... Det får man annars på Odenplan också. Generellt, ja. Det är väl Stockholms lilla Karibien brukar man kalla Odenplan. Aruba, Stockholms Aruba brukar man kalla Odenplan. Det är Beach Boys-spelet. Så. Ja. Men den doften, den är ju sjuk att man gillar eftersom det är något väldigt onyttigt för den. Ja. Men en annan doft som också, jag älskar ju dels diesellukt i ett garage. Men, också men det är ju nyttigt. Ja, det är jättenyttigt. Och sen den här när man går in på typ Jula, eller något, vad ska man säga? Jag tror det är så här djuraffär. Budgetalternativ för att köpa hemelektronik och inredning och sådär. Där, Jyskel. Plastdoften. Den ja, ftalater. Jysk, brukar du köpa din hemelektronik på Jysk? Elfilt. Ja. Det är väldigt jobbigt annars. Min elfilt som jag har hemma, i bilen. Den håller du hemma. Ja, som jag lägger på motorn för att värma den varje dag. Fan, nej, men det här är nyplastdoften. Ja, såhär, nyplast. Katalog, lite Hobbex. Om man vet att det är så katalog, jävla onyttigt. Ja, katalog är härlig. Mm, öppna den. Nej, katalog gillar inte. Aha, där gick det en gräns för tydlig gräns. Ja, hatar. Vissa tidningar kan jag inte läsa för att de luktar så jävla illa. Glossy. Ja, nej, det går inte. Glossy magazines, det är inget för dig. Jag vill läsa telefonkatalogen. Här läser jag på webben. Den luktar. Trä luktar. Ja, men ny teknik. Jag fick hem ett nytt ljudkort precis. Och han ruffs upp ur kartongen innan jag ska åka hemifrån. Och så slår det emot den här ny teknik. Det är ju inte liksom bara plast utan... lödningar eller tungmetaller. Jag vet inte fan. Underbetalda sweatshops i Asien. När det är in plastet också. Ja. Att det stängs in. Precis lukten som de känner i fabriken i Asien. Ja. Den liksom puffar upp som en liten... asiat. Som ett rök. Puffar upp som en liten asiat. Ja. Doft av asiat. Som när man beställer en asiat i kartong. Och han bara poppar upp så här. I en plastkartong alltså. Ja. Ja, precis. Det brukar vara luftigt. Kvinnor. Ja. Som de beställer. Jaha, då har jag varit på fel sajt. All right. Men det där är ju ganska bizarr känsla när man packar upp något när man faktiskt på riktigt inser det. Mm. Att den sista som höll i det här hade det nog jävligt. Ja men lyssna på det här då. Sann historia. Aha. Har jag berättat det om H&M? Att jag hade en kompis som jobbade med att typ bara tömma fickor i kavajer och sånt på såna help me-lappar. Nej, gud vad hemskt. Ja. Nej, det är inte sant. Det är sant. Men det är sant, enda uppgiften. Sant. Nej, hon hade väl något annat att göra också. Ja, men det var mest vad det. Vadå, känner du igenom fickorna på alla jeans? Så... Ja, kavajer. Och ibland så syr de in i fodret och sånt också. För att de tror liksom att västvärlden ska kunna hjälpa dem genom att liksom help me och så något. Ja, det är inte som ett telefonnummer, jag vet inte vad det är för något. På de här lapparna. Det är fan det äckligaste jag hört. Visst är det? Vidrigt, ja, det är väldigt vidrigt. Och är samma... de med asiater? Åh! Oh! Oh! Skräms mangaporr och sånt där. Och i samma veva så den här kompisen, hennes föräldrar är kompisar med han som har H&M, vad heter han? Stefan Pettersson. Djävulen Hansson. Precis. Och då står de och spelar golf och han bara, alltså, jag har så mycket pengar så jag vet inte vad jag ska göra med dem. Jag kan inte spendera dem, alla pengarna. Händer här exakt samtidigt. Det är så jävla svårt på en golfbana också när man liksom går med pengar. Det finns jag tycker att uttrycket samma veva blir luddigt här. Det var ju samma veva. Typ, är det hans liv som är en veva? Eller är det våran tid vi lever i som en veva? Veven, va? Veven. Ja. Ja, men det är en väldigt bra bild av vidrigheterna. På något sätt. Jag tänker ofta på det med H&M. Alltså, att man, tänker så här, man känner ofta den här glädjen när man får tag i billiga kläder. Så, fan vad billigt. Liksom. Ja. Hur kan det bli så billigt? Ja. Och det vet man ju varför det är så billigt. Det finns ingen glädje utan ett bottenlöst mörker, brukar jag säga.
På tal om det, döden, det slog mig häromdagen, tänker vi prata om lite nu. Jag fick en idé, jag får se vad ni tycker om det. Jo, men gör det, Jörgen. Hoppa. Alltså, Västerbron är en hög nog för mig. Jag är ganska lång. Men du kan ju inte klättra över det där staketet, Jörgen. Du vet, du kommer skada dig på vägen över staketet. Du kommer få dödliga skador på vägen. Du kommer sträcka ljumsken och få en blodförgiftning och sen dö. Och du måste åka in på sjukhuset liksom på vägen. Och sen skylla på att det är någon sån här konstinstallation sen. Exakt, som alla andra gör. Ja. Som håller på och hoppar från Västerbron. Ja. Nej, men det är trist med döden. Det är mycket. Men, jag tror att, men vad är det roliga med döden? Ja, men det är väl att man slipper. Ja, okej, men berätta det trista då. Är det inte skräcken för döden kan inte ha att göra med att den är definitiv. Alltså, det låter ju dumt när man säger det. Men alltså att man, ingen har ju varit död och kan komma tillbaka och säga, det är lugnt, du behöver inte vara rädd, Janne. Nej. Jag har varit död i 3 år. Och när jag vaknar upp här så är det lugnt. Jag mår bra och liksom, det är bara svart och det är inget läskigt att inte existera. Och så. Ja, men så är det ju. Alltså att du har rätt där. Det är ju självklart. Att, ja, liksom. Att det är det som man, då tänker jag att det skulle vara så skönt. Ja, ja, eller jag fortsätter. Ja, men man kan ju komma på saker flera gånger men med olika insikter i påkommandet så att säga. Och det är som bara massmördare gör. Jag kanske ska döda någon. Kommer de på. Och sen kommer de på det flera gånger. Ja. Ja. Med olika förevändningar. Ja. Den här gången var det för mamma och en tesked för pappa och så vidare. Ja. Nej, men då slog det med att en blinkning. Alltså, ni vet när man ska somna och man så här slumrar till. Alltså att man skulle kunna blinkdö. Alltså att man kanske blinkar i 2 månader första gången. Man börjar bli blundar, skröplig. Är det samma sak som att blinka eller? Jag fattar ingenting. Ja, en dödsblinkning. Alltså en dödsslumring kan vi kalla det. En glimt av döden. Ja. Men det är ju när man sover. När du sover ditt djupaste. Ja, det är ju en glimt av döden. Fast då kommer du inte ihåg någonting. Nej, men det är ingen som sörjer mig när jag sover. Alltså jag tänker är det att du vill åt? Att jag efter 3 månader kanske vaknar upp igen. Och så ska folk bli glada. Nej, eller att jag kanske... Om man har varit död och kommer tillbaka så det här vi pratade om tidigare i podden, vad som händer om man sken dör på något sätt. Och folk säger, tycker, vad fan, la jag pengar på den begravningen? Nu kommer det bli en ny... Men om alla gör det... Det var väl bröllop vi pratade om då? Att man blir sur när de skiljer sig för fort när de har gift. Nej, vi pratade om det, om man dör om igen. Men att man ska komma tillbaka och själv ha en trygghet inför sig. Men jag har ju varit död i 3 månader. Och så andra gången när man blinkar, då kanske man dör 2 år. Och så här, och det blir också för anhöriga, så blir det ju också det jobbiga för anhöriga när folk dör. Att man vet om hur länge skulle vara död den här nej, gången. Nej, fast jag då? Tänker att när det är därför du... man uppfinner religioner och sånt där. Man hävdar att någon lever vidare på andra sidan. För det är svårt att skiljas från någon när de dör. Men om man bara dör, kanske någon kan vara död i 50 år och sen komma tillbaka. Så då finns det alltid... Men jag fattar inte nyttan med det. Nyttan med det är ju att man ska vara mindre rädd för att dö, fast man ska dö jätteofta. Jag skulle ju vara jätteofta. Jag skulle ju vara livrädd för att så här, alltså, ja, men du ska bara dö i 50 år nu. Man bara, nej men vad fan 50, jag vill inte dö i 50 år. Ja, då kommer ju alla vara döda när jag vaknar. Ja. Nej, de blinkar ju också. De ligger också bara, så då kanske någon är död i 50 år. Ja, men då kommer ju polackerna hit och tar över när vi är döda allihopa. Ja, men jag tror inte att alla dör samtidigt. Nej. Det är ingen men så här det blir väldigt mycket överbefolkning om inte folk bara får dö liksom finit. Men synkar man vänskapskretsar då? Eller hur tänker du? För att du sa ju att vissa... Vilka vill du dö med tillsammans? Det är ingen kul att vara odöd och så vakna efter 50 år. Men vart är alla? Ska jag ringa dig, Jörgen? Nej, men Jörgen dog för veckan. Han ska vara död i 50 år. Ja, du måste upptäcka livet på nytt. Och också, Gud, vad segt. Det är som att tappa mobilen här. Det är som att tappa alla nummer. Ja. Så ni skulle inte känna er tryggare om det så här. Jag har faktiskt varit död i 50 år, så att det är inget problem. Ja, men på Facebook skulle du stå så här. Om det någon gång blir för evigt. Alla mina kompisar är döda i 50 år nu. Så att jag behöver nya. Sådana tror du Facebook finns 50 år efter om man inte bara... Nej, det är en fluga. Ja, det gör man får chansa. Men vad som egentligen är mycket värre än att dö, det är att bli riktigt ruskigt jävla gammal. Det har jag för tänkt på mycket. För att det gör ont. Ja. Ja, men också, man tänker bli senil, fast lite grann bara. För det är ju som att du, vet, du glömmer dina nycklar idag och så blir du helt frustrerad över det. Men då glömmer du allting hela tiden. Ja. Fast det är inte det. Och så har du ont någonstans. Nu har man lite ont. Jag har ont i svanskotan. Men jag vet att det kommer gå över. Men, eller kanske du vill inte dö nu. Du känner nej, så här, det här var men jag menar att om jag är gammal så är jag så bara, nej, men det här, det kommer inte bli bättre. Men det kommer bara bli ännu sämre. Men det är det som är... fler ställen. Jag kommer se sämre. Jag måste bara en parallell. Nej, ingen parallell. Men min mormor, hon opererade sin syn när hon var typ 83 kanske, så gjorde de en sån laseroperation på henne. Och så bara ser hon sig själv och hon bara, oj vad jag har blivit gammal. För då har hon inte sett sig ordentligt på typ 20 år kanske, utan bara sett ganska suddigt. Ja. Skitdeppigt. Hon blev så jävla deprimerad av det, för då har hon liksom inte sett hur hon har åldrats. Nej. Men det är det som är grejen tycker jag, det med att om man är rädd för att dö när man är mellan 30
30 och 50 säger vi. Då när man börjar bli gammal, många som blir gamla så stänger ju funktioner av en efter en. Ja. Och till slut så många av mina äldre släktingar har sagt så här, nej, det ska faktiskt bli jävligt skönt nu. Det är inte är det det man vill komma till, att man tycker det är skönt liksom? Nej, men alltså jag menar att man förbereds, inte genom att vara död i 50 år och sen vakna, utan man kommer förberedas på att dö genom att livet känns klart. Jag kan ändå inte... Men det finns ju många som vittnar om motsatsen. Alltså att dödsångesten bara ökar med åldern om man säger shit, nu är det inte så många år kvar. Hur fan kan man känna det? Vänner dör och sånt. Men nu, jag har konstaterat att om man blir cancersjuk till exempel, så åldras man ju snabbt bara. Ja. Så egentligen är ju cancer, det är en fruktansvärd sjukdom, men den gör ju också, den förbereder en ju lite snabbt. Man får ont i kroppen. Men det beror ju på vad det är för cancer också. Ja, men de flesta, alltså om du inte klarar dig liksom, så har du ju åldrats väldigt, tittat på mycket cancergrejer på sista tiden. Ja, liksom. Terminal cancer, liksom, att man vet att nu är det över. Liksom. Ja, men även... Men, det, liksom, men man du åldras får... ju inte med psyket, jag kan ju tänka mig att demens är en jävla blessing. Liksom. Att man bara går i barndom och leva i fantasivärlden. Fast är det en blessing? Jag tänker min farmor var ju dement typ i nästan 10 år innan hon fick dö. Liksom. Så farfar bara, det är jobbigt för de andra. Farfar fick liksom bära runt henne. Min farmor var jättedement. Kommer vi prata om i ett annat avsnitt. Vad är det här? Nej, vad är det här? Det låter tråkigt. Jo, men det har vi pratat om. Men då är vi fulla, så det är en helt annan ton. Okej, det minns jag inte. Ja, det kommer med jul- och nyårsveckan här. Mer om detta naturligtvis. Döden släpper vi inte vid Laskaris så lätt. Nej, men där var den typen av liksom, förvirring var ju bara en glädje för henne. Alltså, och men då den skrattade hon? Ja, mycket. Ja. Okay, ja. Men vadå, jag tycker så här... Det är inte ovanligt att man är så här, tror att man ser folk som är döda. Jag tänker att man ska droga mycket när man blir äldre. Jo. Mm, som en Little Miss Sunshine. Ja, precis. Heroin. Do a lot of drugs. Ja. Fuck a lot of women. Jo, nej, men lite så. Men så dödsblinkningen är ingenting ni tänder nej. På? Nej, inte ett jävla jota. Den är helt ogenomtänkt. Du har ju ingen organisation för att hur det ska vara när man kommer tillbaka. Jag kommer inte investera några pengar i det där. Det här handlar ju om att jag tycker det är jobbigt att gå mot en avgrund där man inte vet någonting. Jag tycker det känns kul, ja. Har man liksom varit där i och varit såhär, nej, jag kan inte säga något om det, men jag har varit där. Men det måste ju handla om en sån jävla läggningsfråga. Jag fattar inte. Tänk om du står i... Du är på ett nöjesfält och så är det så här, är tusentals karuseller du kan välja på. Du står i kö. Man blir ju räddare och räddare ju närmare man kommer den här skitläskiga berg-dalbanan. Nyckeltigen. Ja, och så finns det en kö där det är så här, här vet du inte vad som händer. Du har ingen aning om vad som händer. Och de som, man går också ut ur nöjesfältet den vägen, så att man kan inte träffa någon. Bara, vi åkte just, den var helt fantastisk. Det är det sista man gör liksom. Ja, och sen får man åka hem. Den heter Döden. Nej, men den heter Clownen Manne. Vart är han någonstans in i det här mörka rummet? Det heter den. Ja, jättelång skylt. Den är bara ett mörkt rum. Alla släpps in i ett mörkt rum och någonstans är Clownen Manne. Det är din bild av Döden. Och så står man i den clown i min jävla död. Och så står man i den kön och då kan man ju välja att vara så här, fy fan, varför står jag i den här kön? Och det är så jävla läskigt. Och det är så förbannat läskigt, för man vet ingenting om det. Folk vet ingenting om vad det är att dö. Nej, just det, och folk går runt och nojar och ska prata. Det var något TV-program och ringde här om dem, bara, kan du komma hit, vi ska prata om det här med att dö och döden och så här saker. Och jag bara, fy fan vad det ältar den här jävla döden. Och folk skriver lappar till sina barn. Folk så här, Filip Hammar så här, till mina barn om jag skulle dö eller vad fan det var så där. Okay. Man bara liksom, men vadå, hans barn är ju bara nyfött. Ja, men hans sommarprat. Jaha, förlåt. Google it. Ja, i alla fall. vad är det? Ja. Och jag bara, men och det och så, jo, men det kan vara kul, och kan du komma och säga de där sakerna du tycker och så där. Jag bara, men det kommer ju ingen ta på allvar. Men vad var detta för program? Det var något TV-program, jag kommer inte ihåg vilket det var. Ja, men var det humor? Nej, det var det inte. och då liksom så. Och då är det så här, den gängse standarden är att man ska om man tycker någonting annat än att det är läskigt tänk om du skulle se fram emot att dö. Ja. Då är man ju sjuk i huvudet om man ser fram emot att dö. Nej, jag vet inte. För det gör ju folk så jävla oroliga, anhöriga och så här, vadå, ser du fram emot att dö? Ja, ja. Det är så här, åh gud, då ruckar man liksom hela fundamentet som vi står på gemensamt, att vi ska ju ändå alla kämpa för att överleva, så vi måste ju kämpa för att överleva. Ja. Det är det viktigaste. Men däremot att prata med dem där, den tycker jag man ska göra, och att man ska liksom fira det lite mer. Varför har vi inte med Dia de Muerto här liksom, att man inte man gör ju, det är bara detta
deppigt. Ja. Begravningar är tråkiga. Svenska begravningar. Fy fan, förutom vad tråkigt. När min kompis gick bort. Hon hade bestämt själv. Hon visste att hon skulle dö. Så hon skrev, hon gick till en begravningsbyrå och hon sa exakt hur hon ville ha det. Hon sa inga svarta kläder. Det ska vara ljusa kläder. Jag beställer en buss. De var vi fantastisk, eller vi var vid en fantastisk plats. Det ska vara champagne. Det ska vara snittar. Ni ska bara spela sån musik som jag gillar. Och det ska vara party. Mm. Och det var typ den bästa begravningen jag varit på hela mitt liv. Den var liksom helt underbar. Det är en fin fest underbar. Då. Liksom. Ja, det var, men det är ju det som är problemet, att det blir någon pensionär. Liksom, och det var, ja, men det när härligt. När någon gammal dör, så blir, liksom, då ska man så här hylla på något sätt, ska man få det att känna, det ska vara så värdigt. Men det är så mycket tradition tycker jag med det. Alltså, ja, men tradition att det ska vara tråkigt. Ja. Att det ska vara, för kyrkan var viktig för dem, så det ska vara en kyrklig begravning. Man ska äta tråkiga småkakor. Ja. Ja, men, knappt. Men jag vill tillbaka till den där kön. Vem är du i kön då? Alltså har du kul i kön fram till vart är clownen man i det här rummet som kommer nu då? Ja, men om du väljer bara att gissa på så här, det kommer bli hemskt. Det är hemskt det som finns där inne. Men varför står du kvar i den kön då? Jag står ju inte och säger att det är hemskt. Jag står ju och säger någonting annat. Jag står ju och säger någonstans är clownen mannen. Men vi vet ju inte vad som händer. Ingen av oss vet ju vad som händer när man dör. Och ändå är folk så här, det är så hemskt, det är så hemskt, det är så hemskt. Nej, men det är ju hemskt för dem som... Jag tror inte det är hemskt när vi dör, men det är hemskt för dem som är kvar. Ja. Nej, men vadå? För det är tråkigt. Nej, men man saknar. Bara men folk är ju... Men det hemska är det definitiva. Att då är det över. Därför vill jag blinka mig till döds istället. Jag vill slumra långsamt. Nej, jag tycker vi lämnar det. Var död några år och sen fortsätter. Och säger, ja, men nu har jag varit död. Gött, nu kör vi vidare. Nej, men jag tänkte på det där med det definitiva. Man kan jämföra det typ så här med tatueringar. Det var ju väldigt... så här, de kan man ta bort med laser. Det var ju väldigt... liksom ett stort beslut för x antal år sedan. Det har ju blivit ett väldigt mycket mindre beslut med åren. Mer spontan tatuering. Det går väl i vågor på något sätt. Men det har blivit en spontan, rolig grej. Alla har det, det gör ingenting. Man kan ta bort det, bla, allt det där. Jag tror man kommer kunna köpa sig mer tid och eventuellt liksom en dödsblinkning om säg 100 år. Ja, eller också kanske man bara kan lasra liket så att det rycker. Ja, så att de efterlevande har det kul med liket medan liket så att säga slipper vara med. På fest med Bernie, vad heter den där filmen? Just det. Bernie, vet ja, vad heter den filmen? Jag vet han går runt med här liket hela tiden. Han heter Bernie i alla fall. Väldigt kul. Jag vill ju göra en tv-serie med ett lik. Mm-hmm. Bara för att liksom... Men det är svårt att få... Ja, men jättesvårt att liksom få igenom i Sverige här. Få igenom i Sverige lagar. Jag tror folk skulle tycka att det var... De har ju gjort men vad skulle du göra med det här liket? Ja, men det går med det. Men det liksom. Ska visa upp att det inte är någonting. Det är liksom ingenting. Nej. Det är ingenting. Det är inget problem. Men är du trygg i den känslan? Du är inte rädd för döden? Liksom. Jo, det är klart. Men vad fan... Man får ju rota lite i det alltså på ett mer praktiskt sätt än bara... Alltså Jörgen, det är väldigt många avsnitt som vi har kommit in på döden här. Ja. Men Jörgen är ju rädd för det här. Jo, men jag vet. Du säger att man ska prata mer om döden, men du blir förbannad. Men vi kan prata roligare saker om döden. Måste vi prata om rädslor och tråkighet? Det kan vi inte bara fira? Fira något då. Ska vi ha dödens dag? En egen dödens dag. Ja. Nej, men det är ju inget jag tror jag tycker det är kul att man tänker på döden. Det är ju inget man väljer själv. Nej, men exakt. Mm. Nej, men exakt. Jag kan kategorisera det som att prata om bostadspriser eller någonting i den stilen. Lika roligt tycker jag att det är, ungefär. Det är så totalt ointressant. Det är som att gissa så här. Som att prata om vädret. Ja, men så gissa. Vad tror du kommer vara för väder den här dagen om ett år? Ja, vem kommer vara död kommer den här mur. Dagen om ett år? Varför pratar du om döden hela tiden för så? Det är så jävla tråkigt. Jag försöker prata om vädret nu. Men man kan ju, det är ju inte alls samma sak eftersom det är mycket obehagligare. Nej, det är inte obehagligt! Med att livet tar slut, det blir obehagligare bara om det är oske. Väder som i Filippinerna så är det fan... Ja, det är sant. Okej då. Men det är ganska tätt sammanklippet med döden. Ska du prata om roliga saker? Ska du upp Filippinerna hela tiden? Men du, tänk om det är så här. Du dör och då är det som att du blir injicerad med heroin. Ja. Så känns det. Ja. Det vet ju ingen. Det kommer inte jag testa innan jag dör. För att jag tycker det verkar jobbigt. Jo då. Nej, det ska vi nog kunna övertala. Vad sa du? När jag ligger där på Västerbrons räcke, då kommer jag få morfin. Vi kan få testa det på Jörgen. Ja, det kan vi nog göra. Nästa tigerkaka. Ja, men ska vi ju testa heroin på dig, Jörgen, nästa podd? Se hur rolig. Åh, gud. Ja, men det skulle jag vilja testa. Om jag låg på ett pensionärshem, det perfekta pensionärshemmet, om man hade massa pengar, det skulle ju vara så här... Jag vill testa alla de här grejerna. Man skriver ner en lista så här. Jag kommer ändå vara död inom 5-6 år. Mm. Nu vill jag prova heroin. Nu vill jag prova en dvärg. Ja. Vad vill jag med dvärgen? Droga den. Röka den. Torka och röka.
Ett lik, det är ju inget, säger Erik. En död färg, såklart. Ja. Såklart. Såklart. En imaginär. Nej, jag tänkte på så här planeten, en så här vit dvärg. Ja, ja. Det var det jag störtade mot dig. Det var det jag menade. Jag vill testa en sån. Jag vill testa det. Nej, men jag vill testa en sån och testa i trafikmagasinet. Hur mycket bagage kan man ha? Hur fort går den? Ekonomi? Ställ mig som Christer Glenning bara. Trafiksäkerhet. Vad vill du mer testa? Vad vill du mer testa? Ja, jag vill testa Christer Glenning. Kolla. Säker är en vit dvärg egentligen? Man undrar det verkligen. Ja. Vad ekonomin? Är det värt för en barnfamilj i inre Norrland att köpa en vit dvärg? Har vi en testfamilj? Ja, testfamilj. Och jag älskar testfamiljer. Ja. Ja, nej, jag vet inte vad mer jag skulle vilja testa innan dess. Kanske... Du har de två sakerna, heroin och dvärg. Ja, men det... Gymma. Gå på gym. Som innan här, du dör. Med droppställningar. En yoga. Ja, en yogaklass. Ja, klipp av ett finger med en mattkniv eller vad. Nej, det hade jag faktiskt inte testat. Det känns ändå meningslöst. Ja. Skulle man vilja testa det? Nej, det är väl heroin helt enkelt jag ser fram emot, kan man nog säga. Summera. Allt annat är bara skämt. Att bli skjuten ur en kanon. Skulle det vara intressant att känna? Nej, man dör ju då. Nej, alltså folk som skjuter... Det finns en cirkuskanon. Cirkusfamiljer som jobbar med att skjuta ur kanoner. Men det är jag ju rädd för. Fast men det hade jag nu hellre gjort när jag var lite yngre. Alltså, kan man det som för det är kul om det är en projektil som kommer ner. Så ja, att inte bara det är som en rosa dimma som kommer ut ur mynningen. Vart tog hon vägen? Jag tror att det är hon som regnar ner över parkeringen här borta nu. Ett moln av benmjöl. Ja, precis. Jag har tänkt på det med kanonkung. Jag var kolla på en sån en gång, en tjej som var på Grönan. Och så sköt de henne tvärs över Grönan. I ett nät för några år sedan. Och jag fick sån jävla... det kul. Nej, men jag fick sån klaustrofobi av att åla mig ner i det där röret. Ja. Vad jobbigt. Gjorde du det? Om man kommer upp. Nej, men att se det, att tänka med det. Fan vad läskigt att åla sig ner i det där röret. Ja. Ett trångt jävla rör. Hur långt rör? Och det enda sättet ut ur röret är att de får dra i spaken och den stora jävla gasfjädern i botten aktiveras. Just det, det är inte krut. Nej, nej. Man har slutat med krut. Ja. Mest på grund av hundar som blir så skrämda. Ja, namnskyddet av Jörgen Krut. han blir helt jävla tokig. Ja, precis. Ja, så är det. Snigel på mitt kör. Jag är ju med när jag ska bli skjuten med en kanon. Sväller ut ur kanoten. Kanoten. Först ser man lite hår som sticker ut. Sen världens en månad så sticker huvudet upp. Jörgen, världens första kanotkung. Han ligger platt i en kanot på en sjö. Publik på stränderna runt omkring. Och så sväller han upp och blir synlig. Blir mer och mer ostadigt i kanoten för tyngdpunkten. Ja, ja, det är en show får jag då säga. Ja, där är där borde ha laser. Ja, det kommer att spela på himlen. Vill du ha en sån vikingabegravning kanske, att du skjuts ut i en kanot som inte brinner då, utan med snigeldynamit, så att du sakta pyser upp kanten och till slut kommer en våg och tippar på ett patetiskt sätt. Ja. Patetiskt sätt. Ja, men så här bara ett litet klantigt liksom. Så klantigt. Ja. Så klantigt. Det var klantigt. Ja, det. Och alla missade när de skulle filma liksom. Nej, han det gick för snabbt. Det är lite som den här Beck, nej, heter det så? Beck. Det här experimentet i en tratt. Nej, inte filmarna, utan nästan lika tråkigt. Det här, du menar ett sånt där litet vattenflöde som är i naturen? Tjock, stelnad kära i en tratt och så ska man se hur ofta det droppar ur den här. Ja, det är väl Beck, va? Ja, det droppar en droppe var tionde år och sånt där. Och ingen har sett den droppa en enda gång. Är det samma? Det är lite samma... Vad är det?